one of our elefant off the world gig or we do not have. Och så ringde jag honom och sa att fan Magnus, ta med dig vibran och så här, det kan vara lite ballt. Vad vill du spela? Jo, jag har en låt som han älskade. Och det var Blue in Green, en Miles-låt. Så vi kör lite Miles-låtar och vi gjorde en till. En timme, vad sa du? Bara en timme. En timme, max. En timme. Thank you.